Idag är jag ute på glassmagasinet, för idag ska jag göra egen glass. Den här glassen kommer släppas på glassmagasinet här i Visby och på Tofta i sommar. Så ja, det är bara att gå och smaka den. Men nu ska vi in till köket. Välkommen. Tack. Ska vi sätta igång och göra en massa gelato? Ja, det gör vi. Kör vi. Så, nu är vi på väg in till glassfabriken. Glassfabriken? Yes. Det är hjärtat av hela verksamheten. Oh yeah, kan vara glass. Ja, du ser. Här händer allt för att bygga. Det är glass. Här ska vi göra glass idag. Är du taggad? Ja, jag är jättetaggad. Kör vi. Så, nu är man klar för att göra lite glass med en glassfabriken. Det här blir bra. Kom igen. Nu är det här på gången. Härligt. Kör. Kör man. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en italiensk vit choklad. Med lite hyvlad choklad på toppen. Sen ska vi göra lite gelato sticks. De här. Lite formar. Så vi gör en jordgubbssorbet med lite riven lime. Limebitar. Sen gör vi en magisk choklad med lite Snickers, kolasås och massa karamellchoklad. Och sen ska vi även göra en citronlakris. En nyhet som vi lanserar. Sen har du ju din överraskningsglass. Och du ska presentera. Grymt! Ska vi sätta igång? Ja. Det här är pasto. Så det är liksom en smakpasta av allting. Det här är nog det coolaste jag har gjort någonsin. Då har vi precis lagt in härligheten. Det här är ju lagerfrysen. Här har vi ju massa kraft. Och det är väldigt kallt. Ah, så det är kul att det finns sånt där och sånt. Ja, det måste det finnas. Annars då, Andreas, vad glassar har du här? Vi har ju på glassmagasinet totalt så, gör vi, så har vi 346 smaker. Det är nästan så bara gott. Och uppe i fabriken här så gör vi cirka 160 olika smaker. Och sen är det lite andra företag då. Som vi liksom tar glass ifrån. Det är ganska många. Jag frågar vad din hemliga glass är då? Som vi ska göra. Ja, jag funderar på det själv. Nej, men jag tror jag har några. Så jag tänker att jag ska blanda några smaker. Vad smaker som har blandning? Ja. Jag jobbade med mycket för några år sedan när jag gick min utbildning. Det var just variationerna. Och jag samarbetar ju mycket med andra glassbolag och utveckling och fram idéer med just smaker. Vissa smaker kan ju smaka hur bra som helst när man får ut den från glassmaskinen. Men sen när den har fått vila en dag eller så, då förändras hela smaken där, hela smakkulturen. Vissa går och vissa går inte. Det är en av de bästa jag vet på att sätta smaker. Skulle du kunna såhär jävla vägleda lite smaker? Vad gillar du för smaker då? Vad är din? Jag gillar blad och jag gillar lite mer syre. Du gör det? Ja. Men det är alltid gott. Jobbar man med choklad så kan man jobba med jag har ju förälskestämmen med mjukost och choklad och lite exempelvis päron artisons choklad med aprikos och mjukost. Men sen är det ju lite yngre än vad jag är, så då kanske kinder och andra säger Snickers, vilket vi ska göra snart, kan vara en hit. Så. Men om man ska typ säga så, då tar du kinderägg, kanske kaffe och kaffe.
ja, då har du lite choklad på choklad. Det ser ut som choklad. Ja, men sen får du ju tänka, då tillsätter jag gluten i glassen. Vill man ha gluten, vill man inte ha gluten. Jobbar man med gluten så är det en risk att glassen inte håller för länge heller. Utan, men jag har ingen glass. Jag vill glutenfri så kan jag bara äta. Ja, exakt. Man får ju tänka på helheten. Så tänker jag om det. Men vi ska göra en tiramisu sen. Då har jag i mjukost, kaffe, espresso, kaffe då. Sen har vi ju salioli kex där också. Som vi ska doppa i kaffe. Och sen ha på lite kakao. Så det blir ju... Det får du prova. Och sen därifrån så kan du utgå lite. Sen har du ju lite tid att tänka. Du kan komma tillbaks när du vill. Nu ska jag göra min och Andreas special. Det du ska ha för det är ingefära, citron och lite mynta. Ska jag sortera det? Yes. Hörru, vi skala upp allting. Japp. Yep. Ingefära. Ingefära. Skala av ingefära där. Jag gör vasen vid sidan. Japp, yep, gör det. Ska du fortsätta där? Andreas. Mm. Hur tänker vi med de här smakerna då? Med ingefära och citron och sådär? Ja. Ja, men jag tänker ju, det är varmt, det är soligt, glass förknippas ju mycket med sommar, sol, harmoni, kompisar. Och då är det ju bra med fräscha toner av glass. Vintersmaker finns ju... Choklad går ju alltid bra, och vanilj. Men om vi vill... utveckla det lite till och göra någonting som är fräscht och så. Då tror jag faktiskt på de här smakerna. Just citron funkar ju alltid. Och mynta, den har en liten balans av och att det är fräscht. Och ingefära är ju också, det har ju den här bitterheten av. Ja, det har ju det. Det älskar man ju. Jo. Så jag tror på de smakerna. Ja, men det kommer bli hur bra som helst. Ja, vi köper det. Ja, men det är ju kniv. Men det finns faktiskt ett ännu bättre knep som ni kan göra. Ni tar bara en vanlig sked, en tesked. Så drar man så här. Så skalas det. Kokknep till alla. Det är ett väldigt hemligt men bra kokknep. Det är mig då. Jag kan få slå alltid tvätta händerna. Vi kan väl brösta där. Dra ner händerna lite mer. Ja, vi... Ja. Sjung doften för mig. Nu vaknar man även. Det här är det bästa jag vet. Så fräscht. Det har vi i glassen. Ja. Jag håller fortfarande på att skala med min sked här. Det var bra. Nästa. Ja, du hällde i den där ingefära i glassen. Oh. Är det grymt på fasen? Ja. Okej. Är det Neon Jordan här inne eller? Exakt. Så. Då var det klart. Då ska vi bara mixa och sen sila. Okej, mixen. Mixen har vi där. Inte ens goda, men här har vi den bästa mixen kan vi säga. Ah. Den är för lite större saker. Stanna all ingefära och det där djupet. Ja, så vi tar av det bara. Det är goda. Det är goda.
lagt ut ganska mycket smak idag. Men du brukar pressa citron och sånt där, så du får det. Citronen gör vi här på slutet. Ni var ändå inne på det spåret, Andreas. Ja. Hur kom du på att du ville jobba med glass och sådär? Jag har alltid varit en glasstorsk. Så det var sen jag var liten faktiskt. Jag var alltid den killen som sprang efter glassbilen och liksom ville ha allting. Så, och sen när jag fick möjligheten, när vi kom till Gotland 2009 här. Mitt till Gotland, då såg jag möjligheten att köpa glassmagasinet. Och det gjorde jag då, och sen så utvecklades ju hela mitt tänk och liksom ville utveckla glassmagasinet med ett annat koncept. Mer hemmagjort och mer... Nej, jag är verkligen inte sjuk. Men sen har det bara fortsatt liksom. Jag har velat göra glass och utveckla glass. Och jag har alltid velat laborera med smaker och hitta de här smakerna som är så många söker liksom. Där pressar vi ut det sista. Det är det här som är det viktigaste alltid. Många glömmer det där. Men när man är på slutet, det är då man ska ta i ännu mer. Då får du ut det sista. Nu ska vi fånga här liksom. Ja, det här är en grym hemlighet faktiskt. Men är det här, tror du det här kommer bli en storsälja? Det här tror jag verkligen på. Det ser ut som att du har lagt i två. Ja, exakt. Och titta på folk. Exakt. Nu kan vi prova. Blanda gärna. Eller är jag så här? Pappa, Emma. Du kanske ska börja, vad heter det? Provsmaka. Exakt. Provsmaka nu när vi inte har några bitar av någonting. Exakt. Det var bra syra. Det enda vi har kvar nu, det är ju bara att pressa citron. Exakt. Nu gör vi nu lite sista. Då brukar jag hålla sådär. Så jag inte får någon kärna i glassen. Ja, det är bara att syra i handen. Ja, jag syrar det här. Jag tror ändå att få in någon kärna. Det är inget. Det är gott ut via gallret. Vi gör det så. Nu är våran glass klar. Nu tar vi ut den. Kör vi. Det här känns ju som den andra glassen. Man tror ju att det här är en röd glass. Ja. Om du vinklar handen lite till. Så ja. Okej, så det är så här. Nu kör jag. Du kör mycket glass. Då vill jag få in fullt de här topparna där. Bergstopparna. Det känns som att jag skulle ta glassen som vi hade typ såhär bara doppa in. Exakt. Då ser du jag liksom... Nej, inte först nu gången va? Absolut inte. Det är många års utbildning. Är det svårt? Träning. Ja, det är ganska svårt. Det är lätt. Ska vi provsmaka den nu? Jajamän. Hämta den stora skeden. Det är nästan som om vi byter i glassen. Jag tar också en skede. Då provar vi lite här bak. Den här ska jag ändå sälja sen.
Det känns så mycket mjukare. Här får du prova. Kameran måste också ha. Exakt, pappa måste också. Oj. Du måste dekorera upp den nu. Herregud. Innan du drar ifrån sig så ska jag köpa den här. Kom här, det är massa här. Exakt. Bara ta en halv av den och bara, nu kommer jag hem. Så, får man dekorera upp den lite. Så att fler förstår vad det är. Borde man inte ha typ en citronkota som sitter jo, också? Jo, kommer det också. Det kommer sen. Okej. Okay. Så nu lägger vi in den i packfrysen. Jag frysar lite bra. Yes. Kör vi där. Och då har du hela dagen klar på glassen. Nu har vi gjort otroligt mycket glass. Jag tackar. Samma. Det här kommer bli en hit tror jag. Mm. Och i sommar kommer det här säljas. Mm. Alvitt special. Alvitt special där. Exakt. Härligt. Men ja du, jag tror att det summerar dagens video. Så, tack. Så ja, får jag komma och göra glassmarin med mamma idag? Absolut. Så ses vi i nästa video. På glassmarinet. Tack så mycket för att vi har gjort allt annat glassar. Och ja, det blir gott. Så vi ses tror jag i nästa video. Det blir, jag vet inte vad det blir för video, men det kommer bli en video. Och då ses vi snart. Kanske blir en proteinbolagsvideo. Men nu ses vi och jag tackar för glassmarinet. Tackar, vad heter det? Andreas här då? Jag vet. Andreas, tack så mycket för att du har varit här. Tack själv. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej!